Välkommen till Plugg efter plugget online. Det är algebra som gäller. Jag tänkte att vi skulle kika lite grann på förenklingar av potensuttryck så här. Potenser tillsammans med vanliga siffertermer så här. Om ni har kikat på förenklingar av potenser del 1 så känner ni till de här potenslagarna. Och det är samma potenslagar som gäller här också. Fast vi har nu alltså fått in vanliga siffertermer också. Och då är det så här. Om man tittar på det översta uttrycket här då. Så står det 2x upphöjt till 2 gånger 6x upphöjt till 3. Emellan 2an och x:et här så finns det ett osynligt gångetecken. Även mellan 6an och x:et här. Och när det gäller multiplikation så kan jag ju kasta om termerna precis som jag, hur jag vill. Jag menar 2 gånger 3 eller 3 gånger 2, det är samma sak. I det här fallet så skulle jag kunna kasta om det så att jag får 2 gånger 6 istället. Och sen gånger x upphöjt till 2 gånger x upphöjt till 3. Så jag helt enkelt bara ändrar ordningen på dem. Och så tittar jag så här. Och då är det så här då. Att de här vanliga siffertermerna, där finns det inga potenslagar utan det är vanlig multiplikation. 2 gånger 6, ja det är 12. Så va. Sen kommer potensen här och då helt plötsligt så måste vi använda potenslagarna. Och då hade vi ju det att vi har ett x. Och så tog man ju då små siffrorna, de här exponenterna, och plussar ihop dem, alltså adderar dem med varandra. 2 plus 3 är lika med 5, så. Så svaret här är alltså 2x upphöjt till 5, 12x upphöjt till 5, ursäkta mig. I det undre uttrycket här så har vi alltså en division. Och det är samma sak här. Potenslagarna gäller endast för potenserna. De vanliga siffertermerna, där är det ju vanlig division som gäller. Så här är alltså 10 delat med 2. Det blir ju 5. Och sen har vi potenslagarna som gäller här. X upphöjt till 5 delat med x upphöjt till 3. Vi tar exponenterna minus varann. Alltså 5 minus 3 blir då x upphöjt i 2. Så där. Och sen är det klart. Tackar.